God morgon på er allesammans och välkomna till dagens vlogg. Idag så är det den 18 mars, klockan är 9:10. Och alldeles strax nu ska jag köra min mamma in till stan. För min mamma ska vara med i framgångspodden och prata om corona. Hur coolt! Alexander Perro skrev mig på Instagram i söndags och frågade om min mamma ville vara med. Jag antar att han har sett videon på min YouTube där min mamma pratar. Så coolt oavsett, så idag ska hon vara med. Jag har dock lite coronasymptom. Alltså jag hostar och ont i halsen och huvudvärk och halsont eller ja, allt möjligt, men lite muskelvärk också. Jag tror inte att jag har corona, men om man har alltså minst lilla symptom eller är sjuk så ska man ju vara hemma. Så jag får seriöst bara skjutsa henne till stan och så får jag liksom inte lämna bilen. Kanske om jag går ut och tar en bild på dem typ. Så jävla tråkigt, för det här är ju verkligen... Jag hade helst velat röra mig in liksom och kolla på, men jag får väl ta liksom det säkra för det osäkra. Tråkigt. Jag är sjukt stolt över mamma i alla fall. Jag ska bara äta lite frukost nu. Och sen så drar vi. Vi pratar med i bilen, tänker jag. På väg in mot stan. Väg! Är du taggad, mamma? Awesome. Rackarns. Vad heter han i efternamn som du ska bli intervjuad av? Ja. Vad heter han? Pärleros. Ja! Pärlemo har hon sagt hela tiden. Jag har ju lärt dig lite saker. Kommer du ihåg någonting om pärlan? Att han har en son som heter Elvis som är 2 år. Ja, jag tror att han fyller 2 i augusti eller något sånt. Ja, jag får googla det. Mm. Han är vegan. Ja. Gift med Ida Warg som också är influencer. Ja, det tror jag du har sagt. Ja. Det här är Nordens största intervjupodd. Ja, men det sa han. Han har spelat in hur mycket som helst. Ja. Släpps på onsdagar och söndagar. Ja. Emilia har Ida Wargs brunta sol. Så Ida är ganska blek då. Nej, men hon har släppt en vegansk luktfri brun utan sol. Annars kan man köra brun utan 2. Ja. Det skämt brukar du dra ganska ofta. Vad har du för 3 viktigaste punkter som måste sägas? Man ska hålla avstånd till varandra. Att man ska vara väldigt snäll mot varandra. Jag tror vi behöver stötta varandra nu. För det är inte så jäkla lätt att hålla det där avståndet. Och det är väldigt tufft. Och sen att, att man inte ska... söka sjukvård om man inte absolut behöver. Sen är nu precis rätt tillfälle att gå och handla på sitt favoritcafé. Man kanske inte behöver sätta sig där, man kan ta med sig någonting. Det är jättemånga företag som lider nu av att alla deras kunder har försvunnit. Så har man någon favoritartist, man har någon favoritcafé, man har någon liten verksamhet som man verkligen tycker mycket om. Kolla om man kan handla någonting därifrån nu, kolla om man kan köpa någon presentkort och använda senare. Och skicka bara hälsningar om att det de gör är... Ingen skulle bli fullt, men vi sa att vi stöttar dem. Man ska handla saker från de som man tycker är viktiga och har kvar sen. För att många företag går under nu och det drabbar många människor väldigt, väldigt hårt. Kanske hyra högtalare? Kanske göra en bokning på Party Louder som man kan hämta ut sen. Ja. När man kan ha fest igen. Men pengarna får jag inte först högtalaren levereras, så det spelar ingen roll för mig då. Okej, vi är här nu, Strandvägen. Pärlan kommer. Are you excited, mother? Ja, oj. Nu, oj. Pärleros, kom då. Vart är du? Ja, han sitter väl och värmer upp. Han är väl nervös? Ja, det förstår jag. Ja. Michelle, plötsligt blyga. Inte alls värsta vloggstopp. Som ni alla trodde. Hon skulle ju filma när vi öppnade dörren. Nej, men det var inte bestämt att jag skulle göra det. Ja, det är klart. Ja, nu kör vi igen här. Kolla. Filma nu då. Ja. Kul. Hej, hej. Ni får göra en corona-hälsning med fötterna, för att det går ju inte att skaka hand. Ja, sådär. Vi går in och tvätta händerna tillsammans. Och det här blir roligt. Ja. Jag såg ju på din YouTube och då tänkte jag att måste vi ha med din mamma här. Fan vad bra. Ja. Mamma är avlämnad här på Strandvägen. Hon fick min kamera så jag kör på mobilen nu. Men alltså hon blev så... Alltså jag förväntade mig... För att när jag är med min mamma och när jag filmar henne så håller hon på och liksom tramsar och så här. Ska... att vara lite rolig typ. Men jag förväntade mig att nu när vi mötte Alexander att hon då skulle bli lite mer så här seriös. För hon är ändå här som så här, en seriös läkare om corona liksom. Största krisen någonsin i vår, liksom, i vår tid. Men hon var så här: åh, men känns det inte du vloggar? Vi går ut igen, filmar igen. Och jag bara, men alltså jag tycker inte, alltså jag är inte så bra på att vlogga in public liksom. Eller ja, det kanske är. Eller ja, inte så här sammanhang i alla fall. Men sen så filmar hon och sen så lämnar jag min kamera hos henne. Och Alexander sa att hon kunde filma mycket som helst. Så nu får vi se hur mycket hon får filmat. Så roligt i alla fall.
Ja, jag är så jävla stolt över den. Det är helt sjukt. Katarin, sorry. Nu står jag här med akutläkaren Katrin. Och hon är typ chef över alla... Nej, jag ska inte säga. Jag ska inte krydda nu när vi... Nu står jag här med akutläkaren Katrin. Och vi ska prata om corona. Det har kommit in så här, jag tror att det är över 1000 frågor som vi ska beta oss igenom. Oj. Inte alla kanske. Men du hostar ganska mycket. Men alltså, jag tar ett steg tillbaka. Har du corona? Nej, men jag är nog den säkraste i Sverige just nu som jag precis har testat mig och är negativ. Men ändå så vill jag verkligen hålla ett stort avstånd. För ingen vet vem som är smittad. Nej, jag sätter på mig. Det är bra. Nu är vi snart redo att köra här. Jag har fått alla instruktioner. Det är stenhårt. Ni vet, det här är en professionell podcast. Så att man har liksom tränat på hur jag ska sitta här på rätt sätt. Och hur jag ska uppföra mig. Så att det här ska nog gå bra. Nu kör vi. Varmt. Välkommen till Framgångspodden. Detta specialavsnitt. Katrin Ruskan. Hej. Roligt att ha dig här. Eller roligt. Jo, men jag tycker att det är roligt. Roligt, spännande och intressant måste jag säga. Ja. Tack för det. Jättetack att du också tar dig tid. Jag vet att du jobbade natt här om natten. Det var inte den här natten. Nej, som tur var. Men gårdagens natt. Så, ja. Så att det var jättebra att vi hittade en lucka och få dig hit. Det är viktigt. Ja, men det känns jätteviktigt att komma hit faktiskt. Kan inte du berätta lite grann vad du jobbar med och vem det är? Ja, jag är akutläkare och arbetar nu på akutläkarbilen i Stockholm. 70%, vi åker ut och stöttar ambulansen med de svårast sjuka patienterna. Och sen jobbar jag 30% på akuten i Eskilstuna som akutläkare där på akuten. Och sen så är du också ordförande i specialistläkarföreningen. Nej, inte längre. Ja. Vilken vinst. Ja, men min dotter skulle göra det på sin klass. Jag vet inte om det var så lätt att sälja då, men nu måste det vara väldigt lätt att sälja. Hamstringen är väl mer ett problem för att alla andra hamstrar. Det är därför saker och ting tar slut just nu. Det finns ju ingenting som säger att livsmedelsleveranserna inte skulle fungera. Jag läste faktiskt att toalettpapper och hushållspapper, det kommer alltid att finnas. De på Ica och alla de här som beställer, de garvar lite grann den här situationen. Alltså visst, det är slut någon dag, men det är för att alla köper, men de ökar ju bara det till nästa vecka. Ja, alltså det är ju bra att tänka så att om du är sjuk och inte ska gå ut och handla för att du ska hålla dig isolerad tills du är bra och har varit frisk en dag. Om inte du har någon som kan hjälpa dig att handla, då är det ju bra att du tänker igenom vad du ska äta under den där veckan. Att du har toalettpapper för den veckan. Ja. Och ni och alla på, som var på sjukhus och även polis och brandmän och allting. Helt fantastiskt. Vilket enormt jobb ni gör. Man kan själv tänka så här att men nu kommer jag kanske inte få tag på någon vara. Det kommer vara problem. Jag kommer behöva stängas in i karantän. Och sen så har man er hjälpar som är på sjukhusen när det händer väldigt mycket, är att ta hand om alla sjuka och allting. Så det vill jag verkligen börja säga, att all cred till er och den fullaste respekt för det arbete ni gör, som jag vet också är väldigt påfrestande. Ja, men tack. Jag tror de flesta av oss inte ser oss som några hjältar, utan som att det är en förmån att kunna hjälpa människor. Har jag väldigt mycket på din agenda också, så att, stort tack. Tack för att du hjälper till att sprida ett viktigt budskap om att man ska öka avståndet och tvätta händerna och att äldre ska hålla sig undan. Och om man skulle vilja komma i kontakt med dig eller följa dig eller något sånt, hur gör man då? Ja, men det är nog lättast på Twitter på akutdoktorn. Akutdoktorn. Super. Tack. Stort tack för att du kom. Ja, nu är vi här och klara med intervjun och nu ska jag få tvätta händerna. Det är ju kul. Jag tänker mig att du kan dra igenom precis som du vill. Ja. Så du kör ner en pace och berätta. Ja. Det är max en minut. Ja. Så försök liksom. Du behöver inte... Ja. Jag ska med retorik. Det var en som skrev till mig så här. Varför ska Alexander Perros influencer prata om corona? Alltså han skrev så här nedvärderande. Så här. För jag fick in 500 frågor. Så det är en som har skrivit så här. Vad är det som gör att du ska tro att du kan prata om något sånt? Skriva tillbaka på det. Vem är du, din tomte? Och han svarar på den. Kan vara lite kul och på lite hårt också. Ja. Är du med? Yes, vi kör. Så Alexander börjar presentera bara. Ja, nu är det coronatider och det är dags att hålla oss rena och friska. Och här har vi en person. Kan jag säga då, Katrin Ruska, akutläkare. Ja. Nu ska jag presentera på något annat sätt. Nej, det är bra. Ja. Absolut. All right.
kvar. Du kan gå lite här fram. Ja, du kan stå kvar. Är du med, Alex? Ett, tre, två. När det är coronatider så måste man verkligen tänka på att tvätta händerna ordentligt. Och därför har jag med mig här akutläkare Katrin Ruska som ska visa oss exakt hur man ska tvätta händerna. Och det här avsnittet finns också ute på Framgångspodden där vi pratar i ungefär en och en halv timme om allt med corona, så lyssna in det. Men vad är det man ska tänka på, Katrin? Ja, för det första när man har rena händer, då ska man inte hålla på klockor och ringar på sig. Och inom sjukvården så får man inte tyvärr inte heller ha så här nagellack som du har, eftersom det gör att man kan se om händerna är smutsiga. Ja. För då får man inte jobba. Men jag skulle liksom ta mig alla grejer. Och sen ska man ha lagom varmt vatten. Och så tar man rikligt med tvål och gnuggar in. Och då är det handflatorna, så ska det vara mellan fingrarna så här att man kommer åt ordentligt. Och det man ofta glömmer, det är tummarna. Så att man gnuggar tummarna ordentligt. Och sen uppe vid naglarna. Så tvättar jag upp på armarna här. Då får man ta tvål flera gånger. Gnugga in här emellan. Naglarna. Tummen. Och alltså det här är en ny level på att tvätta händerna. Så det här visste inte. Jag tänkte så här att man skulle läsa tvätta händerna, men det har man gjort hela livet. Men det här är riktigt. Det gömmer sig här emellan. Jag skulle nog ändå köra tre gånger så här så att man verkligen är säker på att man har gnuggat igenom och tvätta. Och sen är det ju viktigt att man torkar sig på en ren handduk också, så att man kanske ska vara lite bättre än vanligt på att tvätta sina handdukar i 60 grader. Eller om man har en näsduka. Perfekt. Oj, tack. Vi ska tänka på miljön och spara resurser. Ja. Perfekt. Tackar. Har du bild på händerna också? Ja, alltså det syns ju hela tiden. Ja, så du kan zooma in. Alltså. Ja, precis. Jäklar, det var en ny level på att tvätta händerna. Men, ja, men du kan instruera liksom. Så instruera om ska filma som ett extra scenario. Det kommer ju bara som en prov. Ja, det är bara så. Det är ju bra att dra upp armarna lite där kanske. Ja, just det. Man upp här. Ja. Om du håller ner händerna lite grann så inte skvätter över allt annat. Alltså. Och sen var det här, ja. Det var så här, ja. Så det är mellan fingrarna där, jag vet inte, jag fick gnugga fram och tillbaka där emellan. Så. Ja, det blir lite sjuka så. Ja. Och sen var det här med tummen. Så där. Jag håller om du håller åt andra hållet, så. Så här. Ja, och så in under vattnet där också. Och så ner med händerna så inte skvätt. Ja, du. Jag är inte bra. Nej, grundkursen. Det här var ju svårare än man tror. Alltså, jag kommer ju... Är det här, behöver man kunna det här för att jobba inom sjukvården, då kommer inte jag jobba inom sjukvården. Det är en sak som är säkert. Ja, men vet du, det här är lätt att lära sig. Och sen är det också det här med att plugga kring naglarna där. Så att de kan du ta med handflatan så här. Och plugga så att du har kommit åt där. Just det. Och att man tänker på att man håller sina naglar korta. Korta men färgade. Ja. Satan i gatan. Ska man ha sprit på sig efteråt? Ja, men det är ju svårt att ta på sprit medan det är torr om händerna. Så då måste du tvätta dem först. Ja. Eller förlåt, torka dem först. Okej. Okay. Och nu har ju du rena händer, så nu behöver inte du ha sprit på dig. Nej. Shit, det där var en annan level på att tvätta händerna. Alltså. Alltså, det är ju ett alternativ till spriten. Wow. Nu har man lärt sig. Jättebra att jag lärt mig det här. Ja, nu har ju Katrin lärt mig hur man ska tvätta händerna. Och det var ju en ny level. Jag visste inte i närheten om att man skulle tvätta så himla noggrant. Så att nu har man lärt sig något man skulle lärt sig när man var liten. Tvätta händerna. Vi har spelat in. Har du någon sista sak att säga till alla om coronakriget? Ja, var rädda om varandra, men håll avstånd. Håll avstånd. Jag drar. Hur gick podden förresten? Har du sagt det till Youtube? Nej, men de var ju med. Alla var ju med i hela förloppet. Jag tyckte det var bra. Jag tyckte Alexander skötte sig bra. Tycker att jag var liksom rätt seriös och sådär. Ja. Fan vad gött. Och mamma sa att det kommer upp nästa onsdag. Så
So keep... Wow! Oj, vad är det som kör egentligen? Fan, inte jag i alla fall. Jag sitter här och har redigerat klart min förra video, promenad, lite middag, lite allt möjligt. Jag är jävligt trött så att jag inte orkat vlogga så mycket. Vi såg lite som promenader där. Jag tänker bara att jag ska avsluta den här vloggen nu så jag kan överföra alla klipp härifrån och börja kolla på dem. Jag vet liksom inte hur mycket min mamma filmade alls inne på podden. Hon såg på mig lite grann. Det ska bli väldigt spännande att se. Det ska också bli sjukt kul att höra hennes avsnitt nästa, om en vecka blir det, onsdag nästa vecka. Jag hoppas inte att om den här videon, jag vet som sagt om den blev lång eller kort eller hur den blev. Annars får ni ha det så bra så hörs nästa video, ha det bäst. Puss puss. Jag vill bara visa att jag håller på att växa min video här och faktiskt lyssnar på, framgångspodden. Det kommer här för en summering av det då. En del tyckte jag man var helt dum i huvudet om man sa det att man var beredd att bli ridsbonde.